kör challenge. Och det är det går ut på. Om man förlorar får man en ägg i huvudet. Ska vi ställa frågor? Äger vi? Okej, nu ska jag få första frågan. Om man får ägget i huvudet. Om jag ska få ägg i huvudet eller inte. Ja. När kom Fortnite ut? Jag kommer att vara menar du Save the World eller Battle Royale? Battle Royale. Det var någon gång i juni. 17. Nej, var det. Som är cirka 71 dagar var. Alltså att det är 71 dagar i en season. Är det sant eller falskt? Så det är cirka. Ja, ja det har du rätt i. Ja. Starkt. Ja, nämn fem olika plattformar som du kan spela Fortnite på. Telefon. Vad heter det? Vad fan heter det? PS4. Xbox. Dator. Nintendo. Okay, ja, då ska jag få fråga. Okej, vilken säsong var det i november 2018? Vad sa du så här igen? Okej, vilken säsong var det i november 2018? Kör ju inte! Ja. Okej. Vilket årtal kom du på idén om Fortnite? Jag vet. 2017. Nej, idén. Det är Save the World. Men 2016. Fan, det är Save the World eller Battle Royale. Men det är hela Fortnite. Alltså. Ja, då är det Save the World. För det kommer två. Ja. 2015. Nej. Får jag testa? Ja, men det handlar ju svårt fel. Ja, jag vet. Men kör. Svar på frågan. Let's go. Nämn tre vapen som blivit borttagna. Alltså jag får svara. Alltså som inte har kommit tillbaka igen. Det var jättelitt. Vad heter det? Du har 10 sekunder.
En, två, tre, fyra. Autosniper. Ja. Drone gun. Ja. Jonte, teknie. Det gjorde det. Han tog på mig. Mitt huvud. Hur känns det, Jonte? Fan. Hur känns det? Nice. Jag tar nästa fråga. Hur många är invaderade i TB så att som är med och allting? Du har 15 sekunder. Alfons, oh. Två. Va? Vi har fyra spelare och sen två av oss. Fem. Har vi ett svar? Nej, jag har ju sagt. Sex. Vi har B-laget också, ungdomslaget! Ja, det är väl. Sen har vi fan banden. Har vi även. Ja, men... Nej, de är skit dåligt. Nej, de är skit dåligt. Vi kör en till. Nej. Vad fan, filmar du? Nej, vad fan. Nej, en till. Vad i helvete? Jag får filma. Don't